coolt. Hela bilden fylls upp av... Och Serge också liksom knatar in en ny kille i bild hela tiden. Boxes. Jaha, var det någonstans? Sara. Ja, du då. En minut. Ja. Nej, coolt. Han Big Boss står där liksom. Och jag visar jag vet inte vem. Fan vad filer jag något som har alltså huvudet ett visset. Den ska ha en plåt på huvudet också. Beta gräs. Du har suttit en plåt här som gör att de ser kittligare ut. Men nej, inga. Jag mästar det. Uh-huh. Han ser på färg. Det är så på natt. Nej. Och så kommer han killen med. Ja. Så här ska nog spinna flera rätter för det. Det blir schysst. Nu har jag inte gjort någonting med. Moonkrate. Jag har hjälpt när jag köpt Paris från dem. Mm. För sådana här återfall. Alltså, nej, nej, det är lättare. Det är lättare att bara köpa 36 hilbardiärer. Sätta ihop dem och hålla dem så som Totti gjorde. Mm. Och sen bara man tar huvudvärk av sina kassa stegtroops länge. Så en kille som hade gjort en annan.